Hej Jonas, hur går det? Okej, då är vi tillbaka här ute i det kreativa kaoset. Och ja, alltså jag har jobbat 15-20 år med media. Och det kanske inte är den bästa kvaliteten av tv vi sänder just nu. Men det är häftigt, för det är en Nokia-telefon rakt ut på Bamboozer. Det är gratis. Vem som helst. Första gången jag ser en sån här liten kamera sikta på mig och sända live. Men nu ska vi inte SVT i alla fall. Så ni får ha lite överseende med det. Det är ett experiment här. Nu kommer vi inte SVT här. Vad har hänt sen sist, gänget här? Nej, just håller vi på med att sälja morötter på torg. Okej. Ja, men vi slutar med det. Ja. Och ni har gjort massa hjärtan här kring idéerna, ja. Ja, bara så att ni hänger med sen sist. Så tog ju vi tillvara på, som vi fick tillbaka så mycket feedback på. Vårt material är ditt. Och då har vi den första idén. Vill du dra den, Hans, eller? Tanken var ju att om vi har allt det här materialet gjort det tillgängligt, så är en idé att vi skulle kunna göra en, tänk en Sverigekarta ungefär, med om alla inslagen, klippen, materialet har platskarta, koordinater, det finns tid, tidpunkt, nyckelord, medverkan, alla de sakerna. Då skulle man kunna börja filtrera och skära det här på ganska många roliga sätt och låta andra fundera på hur man skulle kunna skära det. Man skulle kunna skapa teman, man skulle kunna titta på ett utsnitt där man bor kanske. Man skulle kunna titta på vilket tidsintervall vill man ha och liksom hitta sina egna ämnen, kartor, skicka dem vidare, dela dem och sprida dem. Då ska man lära sig geografi då på den här. Nej, men tänk dig så här, närhistoria, lasermannen, vill du göra din egen walk? Jonas Mechanik har Stockholms walk, där du kan berätta och visa våra klipp, allt vårt nyhetsmaterial finns, för att du ska kunna göra din walk och träffa andra människor i vår närhistoria. Du kan titta en klass, du kan titta vad, kan plocka upp en. Vad händer den här dagen bakåt i vårt närområde till exempel? När Olof Palme mördades, vad händer runt omkring? Ja. Just det, och titta på de klippen och sätta dem i ditt. Men det blir väldigt mycket upp till folk att titta på vad man kan göra med det. Okej, nästa har ni också hört början på. Det är klass 9 Open som den heter nu. Det vill säga, i realtid följer vi en klass där det finns så möjlighet att ha föreläsningar för alla, det vill säga du väljer det du vill. Men du kan också skicka in ett ämne som du tycker att en nionde klass i Sverige bör kunna eller någonting. Mm. Så att man kan interagera under tiden. Sen sänds programmen i den stora rutan till våren. Vi kan också få en debatt i realtid med vårt material som grund i den debatten. Och den vill vi gärna ha utanför rutan i realtid. Sen har vi den flummigaste sista punkten. Är den hemlig? Nej, den är den här morötterna på torget som handlar om att dela kunskap med vårt material i en ekonomi som, där det gagnar dig att dela med dig. Ja. Men den är som sagt flummig och på skissstadiet än så länge. Typ en timme kvar innan ni ska visa er på scen här. Är ni redo för det? Ja, vi vill fortfarande veta vad just du vill göra med vårt material. För där tror vi den stora vinsten ligger. Okej, som sagt, då har vi snart kafferast här, så spring in till SVT, de behöver hjälp. Nu springer vi in till Godot här då. Nu blir det lite rock'n'roll-kamera här igen. Ska vi se om vi kan komma in till det här kära gänget. Hej! Stopp filmen! Jaha, vi går direkt fram till den här fantastiska bilden. Berätta, vad är det för något? Ja, här har vi ett av tre projekt som heter World Window. Eller någonting. Det, tanken är att koppla upp unga barn. För vi har ju identifierat det här med nätverket som en viktig kunskapskälla. Och just att öka det. Och då vill vi gärna att man kanske kan ha ett fönster mot en annan värld. Till exempel på dagisnivå, så att man kan se varandra över hela världen. Gärna samma tidszon, men ändå. Ja. Lite runt omkring. Det är en idé. Det är en idé. Nästa idé är Closer. Vi snackar om en någon slags social leksak som blir bättre av ju mer man delar med sig. Det är viktigt att dela här. Dela kunskap, dela vänner, kontakter.
Det här är lite Lego Mindstorm. Ja, för att vi försöker samtidigt skapa mer värde genom delning, vilket också är på sätt och vis en ganska ny ekonomisk sätt att tänka. Hur blir det mer värt av att jag delar med mig? Så det är den idén. Sen så har vi en här som heter Credder. Det är mycket R på slutet. Ja, det är mycket R på slutet. Det hör till. Där vi försöker någonstans bestämma vad ens nätverk innehåller och på det sättet kunna lotsa människor att få bättre kunskap. Vi jobbar mycket med relationen inifrån, utifrån och försöker komma utifrån istället för inifrån. Ja, om det var någon som förstod det där så är det lugnt. Om ni inte förstod det så skulle ni kunna gå in till Good Old också där på kafferasten och fråga vad han egentligen menade med det här in- och ut-grenen har vi hört i annan sammanhang. Nu ska vi in till Sydsvenska, sista laget på tur. Tjena Mors. Oj. Wow. Hey. Vad händer här? Hey. Jo, vi är mitt inne i en kreativ utveckling. Hemligt. Eftersom det här är på väg att kommersialiseras på very big time, tror vi. Och vad är ni tänker på då? Börsnotering, global domination. Ja. Men ni tänker inte ha någonting om era idéer eller? Vi kan berätta, men då måste du skjuta dig sen. Ja, men jag tar det. Berätta lite. Vi håller på att jobba med att, framförallt så har vi jobbat med vad är det som motiverar folk att ta reda på saker. Och då var då vi hade hjälp av Valfitz och även Elisabeth Nilsson som har del och lärande och så vidare. Hur kan journalistiken lära sig av spelvärlden och hur kan vi... Så har vi pratat om hur likt journalistik är att med spel när det gäller quest, att ta reda på saker, möta folk, ta in information, värdera den, gå vidare, gå mot målet, mot källan, granska källan och så vidare. Ni hör, vi är redan inne på att det är major concept. Jag kan säga att jag har sett brandet här inne, men de har liksom skylten nu så vi inte ska få se det ännu. Vad är det handlar om? Ingenting mot detta när det gäller Secret. Jag ser också framför mig rubriken imorgon på... Kanske alla andra medier än Sydsvenskan. Om jag berättar för dig så måste jag skjuta dig. Sydsvenskans chefredaktör Daniel Sandström. Nej, men det har inte jag sagt. Okej, 16:10 så får ni reda på vad som döljer sig bakom all det här kludret på kartan. Det är mycket, mycket spännande. Hej då! Tack så mycket. Och därmed så går vi nu mot en kaffepaus. Och nu känner vi att alla trådar börjar sakta dras samman. Vi har Newsmill och vi har Foodism och vi har den här workshopen och det blir naturligtvis en spännande upplösning på detta här efter pausen. Mest spännande om vi får ihop alla trådarna. Precis. Vi gör vårt bästa. Men vi kör igång igen vid tre, va? Ja. Vi tutar.